Vi har redan gjort en intervju, men då blev det ingen match tror jag. Nej, hur var det? När var det? Oj, det var länge sedan. Det var ett tag sedan. Ja. Jag står här med Robin Norell, matchens profil inför Brynäs hemma under morgondagen här nu. Hur står det till, Robin? Det är bra, tack, tycker jag. Haft en bra morgonvärmning och är redo för kommande match. Mm. På tal om matchen, ni har spelat väldigt mycket matcher här nu senaste tiden. Slitsamt eller kul, eller vad känner du? Jag skulle nog säga att det är bara mer kul. Vi tar hand om kropparna mellan dagarna så att man är redo för varje match. Mm. Vi gjorde den här intervjun för några veckor sedan, men då blev matchen inställd. Jag kommer inte ihåg vad vi sa då, men det kanske är lite skitsamma. Men hur tror du att, hur känslan inför imorgon? Nej, men känslan är bra. Jag tycker det är en ny vecka, nya möjligheter och det är bra matcher här framöver. Så vi kommer ta varje match med bra inställning och förhoppningsvis lite poäng med oss. Mm. Brynäs som vi, jag ska inte säga att vi har haft lätt mot dem, för det har varit bra matcher varje gång vi mött dem, men vi har tagit poäng mot dem i stort sett varje match vi har spelat. Vad är det som gör att vi har, inte lätt för, men du förstår vad jag menar, varför spelar vi bra mot just Brynäs? Jag skulle vilja säga att vi använder väl våran fart mer än vad de gör. Jag tycker att de ställer upp lite mer än vad vi gör, och om vi håller oss till vårt spel så kommer vi syna dem. Mm. Och framledes här nu då mot resten av säsongen, det är ju inte så mycket matcher kvar. Vi har haft lite tungt de tre senaste matcherna. Vad är det som gör, eller vad är det som talar för att vi vänder på det här nu, de här sista fjärdedelen? Nej, jag skulle väl säga att vi skulle nog egentligen bara behöva lite mål med oss. Jag har studsat lite emot, jag tror att vi har lärt oss väldigt mycket av de tre matcherna som har varit, så att alla matcher som kommer nu kommer vi vara fullt redo och ta en match taget och ge allt. Mm. Och så ska jag bara påminna om att imorgon kör vi säsongens viktigaste match, och det är inte att vi ska ta tre poäng, utan det är att vi ska skänka pengar till Barncancerfonden och köpa nallar. Och ni i laget har köpt nallar, som jag förstått det. Alla i laget har köpt nallar, och vi får pusha på att så många fler kan köpa, för det går till en väldigt viktig sak. Bra. Tack, Robin. Tack så mycket.